Hej på och välkomna till en vlogg som jag sa att jag skulle göra. Det sa jag i förra videon. Det är lördag, ja det syns inte ens. Det är lördag den 9 mars. Klockan är 9 på morgonen. Och jag har nyss vaknat. Jag tänkte att jag skulle vlogga idag helt enkelt. För att det hände lite kul så här, det är mello final ikväll. Alltså Bishara, han kommer ta hem det här. Alltså vi ska iväg en liten sväng och sådär. Så jag tänkte att jag skulle filma lite idag. Åh, jag är så trött. Jag är fortfarande lite förkyld också. Så himla söt. Att du vaknar riktigt. Hallå Selin. Hej. Hej. Det är verkligen sorgligt hur vädret är idag. Men nu är klockan typ efter 10. Och jag har fått i mig någonting. Jag har suttit och pratat med mina föräldrar om min födelsedag. Planerat lite sådär och även planerat för hur vi ska göra idag. Jag ska ju köra idag då. Nu kommer ju faktiskt Ida där med. Hon är ju med hunddagiset. Det är där hon har boppan och nu kommer de med massa hundar. Ska vi gå och säga hej? Jag tror nästan det. Jag vill se, för det är en corgi. Har jag hört. Det ryktas om. Så jag måste ju gå. Hej. Och där är den. Och den är liten. Oj oj oj. Hej. Hej. Och hjälp hela ligan. Och där är Sel. Ja, det är ändå lite hundar vi går med nu. Ja. Det är så korta ben. Det är så korta ben. Alltså corgis, de är ju så söta så jag har ju liksom velat se en på nära håll. Och nu har jag fått göra det. Så söt. Ja, i alla fall, vi har planerat lite då för dagen och för min födelsedag. Alltså det är kaos här. För att det står ett bord så här mitt i mitt rum från när jag spelade in igår. Och sen så har jag rensat massa i min garderob. Så jag har säckar som ska iväg till insamling. Och det är så här. Det är lite kaotiskt. Men det löser sig någon gång, tänker jag. Man behöver inte ta allt på samma gång. Förresten, alltså folk kanske tror att jag alltid har samma sängkläder, för att jag brukar alltid ha den marmor och liksom att jag inte byter någon gång, men jag har flera uppsättningar för att jag älskar marmor. Men nu däremot har jag något annat. Jag ville bara explain myself a bit. Ja, vi ska ju iväg senare, alltså vi väntar ju på Ida egentligen, för att hon är ju iväg med hunddagiset och går promenad med hundarna som ni såg. Hon kanske kommer typ runt 11:30 och jag ska fixa mig innan dess. Och sen ja, ska vi ta något äta och sen så drar vi basically. Och jag ska ju faktiskt köra på motorväg för första gången. Oj, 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 vad är detta? Kaos. Så det ska bli intressant, minst sagt. Men det grejar jag. Tror jag. Alltså det värsta är liksom så här att jag har 3 passagerare. Nej, jo, 3. Oj, oj, oj. Men nu ska jag fixa mig och sådär. Och jag tänker att medan jag fixar mig så ska ni få se någonting som hände igår. Okej, hörni, it's that time again. Nu är det dags att försöka få tag i BTS-biljetter igen. Och jag är ju stressad. Alltså paniken har slagit in. Jag sitter på Ticketmaster, den engelska versionen, för att vi ska nu försöka få biljetter till London. Och de går on sale om 9 minuter och 49 sekunder. And I'm scared to death. Jag vill inte faila alltså. Så det är jag, min mamma och min syster Hanna. Så vi är 2 mindre denna gången. Det vådar inte gott, ska jag vara ärlig och säga. Förra gången var vi 5 pers. Förra gången fick vi bara tag på en biljett. Men vi ska liksom försöka få 2. Men är det så att det inte finns 2 platser bredvid varandra så ändrar den om automatiskt. Så att det är, alltså, att det är en biljett typ. Det var så det var förra gången i alla fall. Nu har 7 sekunder och 40 sekunder på olyckan. Jag har 30 sekunder. Nu laddar det mer. Vi är nog inte ensamma om att vilja ha biljetter. Nej, det är vi inte. Men vänta lite, stopp här. Full price ticket, 2 stycken, eller? Ja, okej, nu, vänta. Åh, oh, vänta, full price ticket, 2 fine ticket. Ah, jag var panik! Kom igen nu! Jag trycker alltså hela tiden på fine tickets. Jag med. Sen kommer jag tillbaka dit igen varje gång. Ja, jag med. Man kanske behöver stanna tills, någon, tills man får några. Ja! Get tickets. Ja. Jag vågar inte klicka. Det blir krångligt. You have not been charged. Please check. Ja, jag behöver gå back to payment page. Ja. Nej. Det kommer. Det lyckas igen.
Nej. Okej hörni, nu är klockan 10:11. Mitt huvud, jag har så ont i mitt huvud. Alltså det känns som att det ska sprängas. Men det är ju strunt samma, för att jag har fått tag i biljetter. Det är helt otroligt. Vi har hållit på i 1,5 timme och det har gått skit så många gånger. Vi har haft biljetter tusentals gånger. Men sen så här, när man ska verifiera kortet så alltså så här blir det error. Men sen nu till slut så lyckades jag få tag i 2 biljetter. Så att alltså jag är så glad. Alltså det är helt sjukt att jag ska på dem igen. Och det är snart. Alltså det är ju i juni liksom. Jag trodde verkligen inte att jag skulle få tag i biljetter, för att de har ju alltså vuxit så mycket på ett år. Alltså det är helt sjukt vad de växer. Så att jag trodde verkligen inte att jag hade någon chans. Och just att vi var 2 färre denna gången. Alltså det var bara alltså meant to fail. Men att jag fick tag i biljetter, alltså det är helt sjukt. Så där, nu har jag sminkat klart mig. Och ja, det blev så här. Och jag håller nu på att kika lite på vad jag ska på mig idag. Och jag är så sjukt taggad, för att jag har beställt 2 stycken nya väskor. Alltså jag har ju basically bara en svart väska. Jag har gjort mig av med alla de här fejkväskorna för länge sedan. Och den köpte jag liksom när jag var 12. Och jag har använt skiten ur den under alla år. Så nu har jag liksom använt den, ja men under 6 år liksom. Och nu vill jag ha något nytt. Alltså jag vill inte gå runt med samma väska som jag köpte när jag var 12. Typ så här. Så vi får helt enkelt se när de kommer. Eller visst beställde jag 2? Vad var jag? Vad har jag ens beställt? Jag har beställt 2 väskor, men jag minns inte vad den andra väskan var för någon. Vilken färg tog jag nu då? Ah, ja, skitsamma. Det återstår att se. Vi ska till Biltema bland annat. Och då ska jag ha alltså en typ en silikonmatta typ som man sätter på här. Så att jag kan ha liksom kameran utan att den glider massa. Jag vet att Cammy köper dem rätt ofta. Och alltså Cammy är ju en av mina absoluta favorit-youtubers. Jag har följt henne slaviskt i alla år. Så att ja. Så är det. Join us, sister. Äste bästa. Och du ska till högs. Mm. Vad ska du kolla på där? En hövåg. Hövåg, jaha. Ja, det har de inte någon av hos er. Jo, men jag vill ha en digital. Något som jag aldrig känt. Jag kan se, det är något mer. Något som hänt. Du ger mig det. Jag älskar den här låten. Satt och blunda under trädet. Det finns mycket här i världen. Men det enda man kan vara säker på är tack, förlåt. Okej. Nu kommer den komma en sån framme där. Ja. Kommer den absolut göra. Men det är därför jag ska köpa en sån där. Just us. Say we would let things come between us. Let love will not be us. Not us, not us. But we let each other down, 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 down. Hur tyckte ni att det gick? Mamma var livrädd bak. Jag tycks att jag minns mig höra honom genomgången att man inte ska skrika. Nej men det var inga problem. Nej, det var inga problem. Eller hur pappa? I den svängen, det var det inga problem. Ska vi dra en outfit of the day på Biltema? Ska vi ta det här vid alla fina färgburkar? Dagens outfit. Wow. Ska jag seriöst alltså köra en dagens outfit? Ja, det var lite bra. Sure. Min jacka, den köpte jag på Nelly, men jag vet inte vilket märke det är. Så har jag ju den här t-shirten från Naked, de här byxorna från Sara och mina din skor. Varför smycken då? Båda H&M. Chiquel. H&M. That's it. Jag hade inga ringar för att jag kör bil och då blir det så här. Det är inte nice. Irriterande. Men det som händer i alla fall, det är att jag ska kolla på den här CK-plattan. Och så ska jag ha en sladd till bilen. En sån här laddsladd så jag kan koppla mobilen för GPS och sådär. För att nu måste jag ta min mobilladdare och det är bara jobbigt. Så jag måste köpa en till. Så det är det jag ska ha här. Du kan köpa sån här rattfluff. Vars, det börjar bli sommar idag. Men man ska ha rattfluff. Rosa. Men inte på sommaren. Men då har du till vintern. Bunkra upp. Men då kan jag köpa det då. Jag kan inte ha en sån här. Fluff. Ja, det enda jag skulle godkänna är en sån här. Men kolla på den här. Det är ju typ en handduk. Jo, men tack, den är bara märklig. Nu hittar jag de här anti-slip mat. Jag tror nästan den här, för den är störst. Men den här är faktiskt lite nice, det är passion. Melon. Vill jag inte ha melon? En sån här.
kanske då. Den blev väl bra. Okej, okay, nästa stopp är nu Höks. Ja, där är ju Hövåg. Ja. Awesome. Höks klart. Och nu ska vi till Kicks. Eller visst är det Kicks, eller skulle vi till något annat först? Kicks. Jag ska kolla på en parfym. Jag har velat köpa en parfym så länge. Alltså säkert flera år, men jag köper aldrig en parfym. Jag har parfymen sedan jag var typ 10. Och jag vill köpa en ny, men det blir aldrig av för de är svindyra. Men nu är det dags. Så på min Insta-story så bad jag er så här skicka in vilka parfym ni rekommenderar. Och det har ni definitivt gjort. Så att jag ska kolla på typ, ja men de 5 populäraste. Och såklart ska Ida med då. Det var därför jag ville att Ida skulle vara med. För att jag behöver råd. Oj, oj, oj. Jag känner att mamma kan inte hjälpa mig på den fronten. Jo då. Okej, vi står här nu på Kicks och vi har 5 stycken olika som vi håller på att dofta på, vilka som vi tycker om. Vilken tycker vi? Det var den där C, Giorgio Armani. Det är typ den. Eller, vänta, ja. Vilken där är Ariana? Det är Ariana. Jag vill inte att det ska vara jättefruktigt, liksom lite mognare typ. Jag vet inte, ska man ta den? Så att den här är Black Opium, den tycker jag är för alltså, äldre. Och den passar inte riktigt för mig då. Jag tror nästan den är vinnaren alltså. Det tycker jag också. För den är inte så här, den är inte alltså för söt så. Men den är inte för, vad säger man? Mustig, mörk. Okej, okay, vi har kommit hem nu. Jag har hämtat de grejerna som jag köpt till bilen. Så jag tänkte att vi kunde gå och fixa det redan nu. Så att det är gjort. Så nu ska vi se vad det var jag köpte egentligen. Wow, jag känner mig som Cammy alltså. Så här, köpt bilgrejer, varit på biltema. Det är liksom så här standard i hennes vloggar. Oj, nu ska vi se hur den här funkar ens. Oj, den är klibbig alltså. Okej, men då ska vi typ ställa den, eller lägga den här. Ja men fy vad nice. Jag måste typ ha en sax i bilen eller någonting. För nu har jag behövt sax flera gånger när jag har kört. Och nu behöver jag en sax igen. Ja men fy vad check då. Så den kan jag lägga här bara. Och sen så var det ju den här, en doftis. Så himla gulligt. Jag vill ha en doftis i min bil. Så jag köpte mig en doftis. Om jag har förstått det rätt så ska man liksom sätta den i typ de här alltså, fläktarna. Åh, vad gott det luktar. Hur gör man nu? Ja, jag fattar. Nu så. Okej, nu händer det. Ska man dra mer? Jag ska dra ut den. Oj. Gjorde jag för mycket nu? Oj, vad det luktar. Och sen så ska man sätta den liksom i här. Så. Nu ska ni få se. Här har vi den här lilla gulliga. Så att när jag liksom fläktar på så kommer det komma. Och sen så har vi den här lilla grejen. Och min sladd. Alltså jag var väldigt oklar där. Med vilka parfymer det var jag kikade på. De ni tipsade om var Ariana Grande Ari. Eller vad den heter. Och YSL's Black Opium. Det var Hugo Boss Descent for Her. Det var Victor and Rolf Flower Bomb. Men den fanns inte där. Så då kollade jag på den där Giorgio Armani. Si? Heter den så? Ja, istället. Och så var det Lancome Lavest Belle. Säger man så? Ja, det var dem jag kollade på. Och nu ska jag gå in och visa er vinnaren. Det känns väldigt skönt att jag har en parfym nu. Liksom, för jag har verkligen velat ha en rejäl parfym. Liksom. Alltså sådana billiga parfymer. Typ så här från Ullared. Alltså sådana där för typ en hundring. Alltså, det känns inte som att de håller så länge. Inte på mig i alla fall. Och samma sak med body mist, alltså det är ingen idé. Utan jag vill ha liksom en rejäl parfym och sådär. Nu kostade den här liksom, ja men typ 600 spänn. Så det är ju dyrt med parfymer. Och det är därför liksom jag typ bara fått avsmak från att jag pallar inte lägga pengar på det. Jag tänker alltid så här, men jag tar det någon annan gång typ. Men sen så blir det inte av. Men nu har det blivit av och nu har jag liksom hittat en doft som verkligen passar mig. Och jag känner verkligen att, ja men det blir väl som en signaturdoft för mig typ. Så jag är väldigt taggad för det. Så den jag valde var alltså den här då från Giorgio Armani C. This one. Tänk kanske så doftar den helt annorlunda nu när jag kommer hem. Ja, nej men det här blev väldigt galant tror jag. Alltså det är ju dyrt med parfymer. Alltså, ja det här var 30 ml och den kostade typ 630. Märkligt. Okej, nu är klockan närmare 5 och jag har ätit och jag har nu bytt om. Jag har alltså en sån här, det här är det bästa jag har, typ, i materiell väg. Det är liksom en sån här värmegrej, jag har visat den innan men den används flitigt om jag säger så. Alltså nu typ kommer det inte hända något speciellt fram till Mello. Och jag hade tänkt att jag ska börja redigera lite på vloggen så.
Jag vill kika igenom lite. Jag tycker det alltid är skitkul att redigera vloggar. Så här, se lite vad som har hänt så. Ja, och sen ska jag typ så här kolla på lite YouTube och sådär. Alltså saken är ju den att jag har alltså under de senaste dagarna varit alltså typ rätt nedstämd. Jag har liksom inte haft de här nedstämda känslorna på alltså typ 2 år. Jag var ju djupt deprimerad under högstadiet och liksom det året som gick efter att jag hade slutat. Men sen så nu under de senaste dagarna har jag varit så här nedstämd typ. Ja, jag tycker det är lite jobbigt typ så här. Jag hoppas att det går över. Det är liksom så det är, man får gilla läget typ och försöka hantera det och ja, hoppas på att det blir bättre så. Nu blir jag blödig. Alltså den här veckan som har gått har bara varit jobbig. Jag vill inte gråta igen, jag grät otroligt mycket igår och det får vara nog. Alltså jag vill bara att ni ska veta att, att det är lite så just nu och det har varit så liksom under den senaste veckan. Att jag har varit nedstämd och det har varit bara mycket med mig så. Mitt mående om man ska säga. Så igår kväll var det jättejobbigt. Och väldigt ledsen och sådär. Och sen så nu idag så det kändes ändå skönt såhär att jag har varit igång hela dagen. Att jag liksom inte bara sitter och inte gör någonting, utan det var ju skönt att vi åkte iväg och gjorde någonting och sådär, att jag körde, alltså att jag kan tänka på annat så. Så det behövde jag. Så jag får ju liksom bara hoppas på att det blir bättre nu framöver. Men jag vill bara alltså informera er om att det har varit så nu den senaste veckan och ja. Alltså jag vet inte, jag tror inte att ni har lagt märke till det, utan jag försöker ändå vara väldigt glad i mina videos och sprida glädje så. Nu så ska jag i alla fall redigera lite, ta det lugnt, kolla på videos. Jag behöver bara vara lite så. Nu har det gått ett tag, klockan är efter 7 och jag har redigerat allt material jag har. Jag har kikat lite på YouTube och sådär. Och nu börjar det närma sig Mello. Vi är så glad. Hello Ricky. Jag tar väl på att det ska börja och nu är det någon sån här, vad var det, inför? Jätte nördigt. Men ja, det är en kvart kvar. Tagga, vi har dragit fram värsta. Har vi Pepsi? Gillar du Pepsi eller Cola bättre? Vi har självklart gjort en jävla. Det ska vara Cola. Där har vi honom. Malou, vi kära. Vad heter han med den där love, vad heter den? John! Han, alltså jag tror att det står mellan han och Bishara. Så Bishara, John, Malou och Victoria. Ja, det är väl de 4 som är mina favoriter. Skönt, ja, då kommer vi få se hans framträdande 2 gånger ikväll. Vad säger du för mig? Eller Josefin Ottosson! Ja, alltså det är! Men jag tror att det står mellan han och Bishara alltså. Någon alltså av dem kommer bättre, någon blir 2. Alltså det är svårt detta. Det är många bra alltså. Victoria tycker jag också är skitbra. Ja, det är krepigt alltså. Bishara är kvar. Ja, Bishara är kvar, ja. Hanna Färma och Leamo. Alltså jag tror han kommer komma 2. John Lundvik. Eller? Alltså det är mellan de 2, jag får stress. Men det spelar egentligen ingen roll, för jag gillar ju båda. Är det Ricky? 59 poäng. Det spelar ingen roll för dig heller. Han har 38 och han andra har 96. Ja. Melodi nummer 10! Ja, vi fick inte reda på hur många poäng han fick. Då skulle jag sagt det ju. 181 flickan. 189 flickan. Och slutade på en andra. Ah, ja. Då var den kvällen slut.